Varmt välkomna hit till Mindler Talks. Jag heter Frida Boysen och kommer att guida er genom det här samtalet som vi ska ha idag. Och vi kommer också att hålla Mindler Talks varje månad där vi lyfter nya viktiga ämnen varje gång. Och hela samtalet som vi kommer att ha här kommer ju gå ut på förstås att våga lyfta psykisk ohälsa för att vi ska nå psykisk hälsa. Våga prata om det, hitta lösningar och tips, då brukar det bli enklare. Och med oss idag, ja, då har vi en underbar person, Johannes Hatten. Du är legitimerad psykolog och en av grundarna bakom Mindler. Det stämmer. Ja, jättekul att ha dig här idag. Tack så mycket. Och idag så ska vi ju prata om ämnet ångest, som ju är väldigt vanligt. Det är ju var femte människa i Sverige ungefär någon gång som får det här diagnostiserat, att man faktiskt har ångest. Men 40% av alla sjukskrivningar tror jag handlar om ångest och depression. Så det här är någonting väldigt vanligt men som ändå kan kännas lite krångligt att prata om. Vad är ångest? Ja, men det är ju en jättebra fråga. För ångest är ju någonting som alla människor kommer uppleva någon gång under livet. Och det betyder egentligen rädsla. Det är ett bra sätt att beskriva vad ångest är för någonting. Och det är helt enkelt att vår hjärna, vårt nervsystem varnar oss för fara. Och om vi upplever faran som stark så får vi ångest. Och då säger hjärnan till oss att fly härifrån eller skydda dig på ett annat sätt. Och så kan vi reagera med att avlägsna oss eller vi blir arga och går i försvar eller börjar gråta. För det kan ju bli andra känslor involverade också, att jag blir skäms eller mår dåligt på olika sätt. Mm. Så jag skulle säga att ångest är det som man kan säga är stark rädsla. Och så finns det ju allt, rädsla kan vara allt från lätt nervositet ända till liksom fullt utblommad panikångest när vi bara vill springa iväg och gömma oss, ungefär så. Mm. Men vad är vitsen med ångest då? Hjälper den oss på något sätt? Jag tänker rädsla hjälper oss kanske att undvika farliga situationer. Vad är ångest bra för? Ja, ångest är ju en biologisk försvars- och överlevnadsmekanism. Hade vi inte känt ångest, då hade jag kunnat hoppa ut genom fönstret här utan att tänka att det kunde vara en kul idé. Mm. Tack vare att jag känner ångest för farliga situationer så undviker jag att göra sånt som att jag ser mig för i trafiken och jag kör inte hejvilt med bilen på gatan. Utan den är ju bra för oss. Att vi har den förmågan att känna ångest. Förr i tiden, våra förfäder, de kanske bodde på savannen och så kom det ett lejon och det var väldigt bra att känna ångest. Och då aktiverades fight or flight-systemet, liksom kamp eller fly. Det vill säga att här är ett hot och jag måste agera på det och jag har inte tid att sitta och analysera nu. Utan nu är det snabbt att klättra upp i träd eller liksom plocka fram närmsta gren och vifta med. Sådär. Men i dagens samhälle har vi ju färre hot av den kalibern. Så mycket kan man säga. När jag går ut på stan ser jag ju inga lejon och ormar och sådär. Tack och lov. Men då finns det en viktig sak att ha med oss. Och det är att vi är sociala varelser. Vi är sociala djur. Och tillhörigheten till flocken är historiskt sett har den varit livsviktig för oss. Men det är den fortfarande idag. Så väldigt många typer av ångest som vi upplever idag är kopplat till det sociala. Hur blir jag sedd av min omgivning? Kommer de acceptera mig? Tänk om jag gör något dumt så att jag skämmer ut mig? Då kommer jag tappa, vad ska man säga, social status. Mm. Och det har också en överlevnadsmekanism. För en schimpans till exempel, den kan bli, inte vet jag, 20 år gammal. Men i djungeln, om den blir utstött av flocken, då lever inte den så jättelänge. Så det finns ju ett biologiskt riktigt hot. Och även idag, så jag behöver ju andra människor för att klara mig. Och för att leva ett fullgott liv så behöver min omgivning, jag behöver fungera och interagera med den. Så därför är väldigt mycket olika typer av ångest i dagens samhälle kopplat till det sociala, interaktionen med andra. Men det kan också vara fobier, jag är rädd för spindlar och ormar. Och det är sånt som jag då faktiskt har ärvt med mig från mina tidiga förfäder. Det finns det, att vi ska inte gilla saker som ringlar eller har 8 ben. För de kan vara giftiga till exempel. Höga höjder och blod kan vara
hotfulla. Och det där är någonting vi ärver helt enkelt. Kanske från att en mamma eller pappa eller sådär kanske rent av säger att akta dig för ormen. Eller, och vad är det mer som kan utlösa ångest? Ja, det kan ju vara dels situationer där jag upplever att min prestation blir betraktad av omgivningen. Det vill säga social ångest. Mm. Tänk om jag säger något dumt. Eller tänk om jag inte kommer på vad jag ska säga nu när jag sitter här med dig. Och andra människor kommer lyssna på det här samtalet. Det kan ju vara en typ av ångest. Men det kan också vara då, vi tar spindlar, att någonting triggar min spindelrädsla, en traumatisk händelse kopplad till spindlar, eller att jag ser någon förälder är rädd för spindlar och då lär jag mig att spindlar är inte bra och så utvecklar jag en egen spindelrädsla. Det finns ju fobier för i praktiken allt som man kan ha fobi för, men de vanligaste är ju såklart mörker och spindlar och trånga utrymmen och sådär. Jag tänker ibland så hör man ju liksom så att folk säger så här, åh gud, jag får sån ångest liksom. Får man det? Eller har det blivit lite slentrian i det där begreppet? Vad är liksom riktig ångest och vad är det när vi bara slänger ur oss att vi får ångest? Ja, ångest är ett ord som man gärna använder i tid och minut. Även mer för att man jag har inte lust med det där eller att det där kommer bli jobbigt. Men det kan ju också betyda att jag på allvar får ångest och beskriver det. Så det bästa sättet att ta reda på en person som säger att jag får sån ångest är att fråga så här. Alltså menar du ångest, ångest eller menar du jobbigt? Så det är ju ett bra sätt att närma sig det på. Apropå att närma sig ångest. Om man nu är en person som känner ångest och verkligen vet att jag lider av riktig ångest. Vad har du för bästa tips till en sån person? Hur gör man för att komma igenom ångesten eller släppa den, bli av med den? Då är det ju så här, om man tänker sig riktig ångest och vad det är för någonting. När man ska säga att det blir en diagnos. Då är det ju att det behöver, ett av kriterierna för att det ska bli en diagnos. Det är att det hindrar mig i min vardag. Alltså min vardag blir begränsad av min ångest. Det är saker som jag inte gör, det är situationer som jag undviker. Där jag borde egentligen delta eller utföra. En klassiker, om vi nu uppehåller oss vid spindelfobi. Det kan ju vara att jag går inte i skogen för jag kan få ett spindelnät i ansiktet. Då blir ju plötsligt tillvaron mycket mer begränsad. Jag åker inte till utomlands till alla länder som finns för det har man ju läst om och så vidare. Så det är ju en situation där man behöver hjälp sannolikt. Och är man där, då finns det ju hjälp att få. Att jag upplever att jag får sån kraftig ångest av att gå till jobbet för där måste jag hålla varje tisdagsmöte till exempel. Och då hittar jag hellre på att jag är sjuk eller någonting sånt. Det kan vara ett läge att söka hjälp. Och förslagsvis då, gå och prata med sin vårdcentral eller träffa en psykolog via Mindler. Och få en bedömning av den psykologen. Och därefter påbörja en behandling för ångesten. För det finns ju behandlingar att få. Sen kan man ju ha mindre ångest som inte är klinisk. Mm. Men som fortfarande är störande. Sådär, att jag har lite obehag eller ligger där och skaver. Sådär. Mm. Och då finns det ju en hel del saker man kan göra. Vadå? Själv. Vad är det man kan göra? Första är ju att faktiskt acceptera känslan ibland. För all ångest, normal människa känner ångest, eller inte ångest, men nervositet eller rädsla. Säkert en gång om dagen, kanske oftare till och med. Så att man bara får en olustig känsla, det kryper igen, det här mötet kan bli jobbigt, tänk om, sådär. Och inse att det är helt normalt. Att man bara börjar där. Att acceptera att det är normalt att känna obehag och ibland ångest också. Utan att man för den saken skulle är sjuk. För det gör alla människor. Givet att du inte har något annat problem som gör att du inte känner ångest. Så att man börjar med att först acceptera. Våga känna på känslan. Säga till sig själv att nu känner jag ångest. Men jag kanske kan prestera i alla fall. Det ena utesluter inte det andra. Om jag ska gå upp och ställa mig på en scen för 100 människor så är det fullt normalt att jag känner pirr i magen. Eller kanske till och med ganska mycket obehag. Men jag har erfarenheten att jag vet att jag kan ändå gå upp och ställa mig där och prata. Det går bra trots den där känslan. Så att vi inte ska sträva efter att det måste kännas 100% rätt hela tiden för att jag ska kunna fungera. Men nästa steg, det är också om det är lite väl ofta
Och det är ju att jag lär mig det här med exponering. Och det är ju själva en av grunderna i att behandla ångest. Det känner man ju igen från det här med spindelfobin. Ja. Där tycker jag att man har hört så mycket om det här att det handlar om att utsätta sig för de här spindlarna. Ja. Och då handlar det om samma sak för den här scenrädslan då exempelvis. Ja, och hemligheten där är att man inte kanske börjar på det värsta man kan tänka sig. För då kommer man ju misslyckas. Utan man börjar i små steg och närmar sig det som man är rädd för. Är rädd för spindlar behöver inte jag börja med att leta upp en spindel och ha den på huvudet. Utan jag kanske kan titta på YouTube på någonting som har med spindlar att göra. Eller en bok och sådär. Och då känns det ju obehagligt. Och då handlar det om att jag inte direkt ska smälla ihop boken och säga nej, det går inte det. Jag ser inte ut med. Får man sänka svårighetsgraden lite, prova igen och bara stanna kvar i det. Längre än man är van vid, för det är då det händer. Det vanligaste när jag har ångest för något, det är att jag har lärt mig att det enda sättet att få ner ångesten är att undvika det, eller skydda mig, eller kontrollera det som jag är rädd för. Men här handlar det om att stanna kvar längre, och då kanske jag känner mer ångest än jag är van vid i normala fall. Men efter ett tag så händer någonting, och det är att jag börjar vänja mig. Och jag börjar inse att det var inte farligt, det hände ju faktiskt ingenting annat än att jag känner ångest. Det är ju egentligen det enda som händer. Och ångest, och det är viktigt också att ha med sig, det är ju inte farligt att känna ångest. Det är bara i filmer människor dör av skräck. I verkligheten gör man inte det. Ja, det är skönt att veta. Ja, precis. Och man ytterst sällan svimmar, därför att blodtrycket går ju upp när mitt nervsystem går igång. Så det är väldigt svårt att svimma med högt blodtryck, utan svimma gör man när blodtrycket går ner. Och då kanske någon säger så här, men blod och sprutor, för då kan man ju svimma. Just det. Och det är lite spännande. Därför det är nämligen så att med sprutfobi och spruträdsla, då går blodtrycket ner. Och det är biologiskt. Jaha. Därför att får jag ett skärsår här, ja, då vill ju inte min kropp att blodtrycket ska gå upp så det sprutar ut mer blod. Så då blir det effekten att det går ner. Jaha. För att det ska rinna ut mindre blod. Och då kan det hända då de som har sprutfobi till exempel. Och då kan det bli att man då får lägga sig ner efter eller tuppar av om man har stark spruträdsla. Ja, intressant. Mm. Ja. Jaha, men annars låter det ganska mycket som att träning ger färdighet även när det kommer då till ångesthantering. Absolut, ja. Så är det verkligen. Men nu, en sak som jag tänker på, det är, om man nu är den personen som har ångest, då kan man alltså bli hjälpt av att öva sig med vägledning då på att utsätta sig för ångest och bli lite vän med den, låter det nästan som du säger. Hur gör man då om man står bredvid? Jag tänker om man är anhörig till någon som brottas med ångest. Hur gör man för att stötta och hjälpa? Mm. Det vanligaste man gör när någon i ens närhet har ångest för någonting, det är att man säger så här, men det där är ju inget att vara rädd för, eller det där fixar du, det och så vidare. Det är man ju, problemet är att det är personen med ångest nästan immun mot att höra, för den känner ju ångest och har kanske redan försökt tänka så. Så den ingången, och det blir ju gärna, eller att man hamnar i att jag håller på att dra i den där som inte vill. Och då blir effekten bara att den drar åt andra hållet. Och så blir det frustration från båda sidor. Det man istället kan göra är att bekräfta så här, det låter som att du tycker det är väldigt jobbigt. Det du beskriver. Och lyssna lite och låta personen berätta själv utan att jag då, som jag kanske gärna vill, blanda mig i. Och liksom locka fram... Och komma med lösningarna kanske. Ja, precis. Ja, det vill man ju gärna. Ja, man vill gärna komma med lösningar. Och att inte göra det, utan bara låta personen prata om det. Att man lyssnar, och det kanske visar sig att jag inte helt har förstått varför de har ångest. Mm. Eller tycker att de är fjompiga eller löjliga, eller vad det skulle kunna vara för någonting. Utan jag får en ökad förståelse. Och första steget att lösa sina problem eller få hjälp, det är ju att börja acceptera för sig själv. Då måste man kunna prata om det. För att prata även med mig själv om problemet. Men jag har svårt med de här situationerna. Och att erkänna det för sig själv. För det kan ju vara skamligt eller skuldbelagt. Sådär. Ja, men precis. Jag tycker du är inne på en jätteviktig sak. Ju att det ofta är skambelagt det här med ångest. Och hur ska man få igång samtalet då? Om man misstänker kanske att en kompis eller familjemedlem har ångest, eller om man själv är den som har ångest. Vad är en bra konversationsstartare? Har du några tips på hur man kan få igång det här snacket för den som känner att jag skulle vilja prata om det här, men jag vet inte riktigt vad jag ska göra? Dels ska man se till att när jag börjar samtalet att jag faktiskt har tid att lyssna.
Så att jag inte säger det bara i så här, största allmänhet. Så här, har inte du massa ångest för det? Jo, och sen avbryter man. För då är det inte så... Ja, bra, intressant. Ja, precis. Då kanske personen precis har börjat prata om det. Det. Man ser till att det finns tid. Och sen fråga. Ganska rakt, nyfiket. Sådär, inte som vi sa, inte med lösnings... Nu ska jag komma en lösning här. Utan jag är uppriktigt intresserad och nyfiken. Och visa medkänsla och omtanke. Behöver inte nå i mål vid första samtalet heller, utan bara utforska. Om man som vän ställer de här frågorna och lyssnar och inkänner så här, om man ändå blir orolig för sin kompis eller vad det nu kan vara, vad tycker du man ska göra då? Ja, man kan ju berätta vad man själv känner. Mm. Det har man ju rätt till. Du berättar någonting om dig och så berättar jag hur det får mig, hur det påverkar mig. Inte skuldbeläggande så här. När du säger så här mår jag jättedåligt. Utan man förklarar så här att ja, när du berättar det här så då blir jag lite orolig för dig. Men att man gör det på ett medkännande sätt, tänker jag. Precis. Kanske föreslår jag rent av att men, ska du snacka med någon? Har du någon du kan prata? Alltså, jag tänker professionell hjälp, att liksom få sin vän att våga ta hjälp av kanske en psykolog om det behövs. Om man känner att man själv inte räcker till riktigt. Ja. Och min erfarenhet där är att det bästa om personen själv nämner sig. Jag kanske borde prata med eller jag borde kanske söka. Att det kommer från personen. Mm. För även det där kan de vara vana vid. Att andra säger så här, men du borde prata med någon. Så där. Och sen, ja, jag ska göra det snart sen någon gång. Det är precis som... För man kan ju jämföra... olika typer av problem med lite så här dåliga vanor. Jag vet att jag borde göra någonting åt det här, men det är jobbigt. Det är lättare att egentligen fortsätta i gamla spår, även om jag mår dåligt av det. Och det är lite det här som kallas motivational interviewing, heter det på psykologspråk, där man liksom försöker att inte dra, utan få personen själv att komma, hitta lösningar och idéer. Och sen om det kommer någonting som man gillar eller som jag också tror är en bra idé, så kan man liksom förstärka det lite ytterligare. Men, ja. Det är ett gammalt bra knep. Platon Sokrates körde ju det redan. Det ligger något där. Men du, jag tänker några som kanske har, om man själv har ångest och så vet man att man borde kanske söka hjälp och sådär. Tänk att en av anledningarna att man kanske inte alltid gör det är att man har föreställningar om att det, vad vet jag, ska vara läskigt eller någonting. Man vet inte hur det är. Man kan ju vara rädd för det som man inte känner till. Mm. Du har ju koll på förstås vad KBT är. Men det finns ju också någonting som heter IKTB. Mm. Kan du berätta lite grann? Vad är det och hur funkar det? Det är i... man kan säga att det är... behandlingsmaterial och övningar som man själv kan använda via Mindler-appen. Förlåt, men vad står IKTB för? Bara så att alla hänger med. IKBT. Ja, förlåt. Ja, precis. Ja. IKBT står för internetförmedlad KBT. Och KBT står för kognitiv beteendeterapi. Nu kan man säga att Mindler, som jag jobbar på, där är ju egentligen allting via internet, digitalt. Så. Men vad det ursprungligen avses, det är att det är behandlingsprogram och övningar och hemuppgifter. Och det jobbar man ju mycket med i KBT. Mm. Som jag som patient, under tiden jag genomgår en behandling, så har jag tillgång till det här materialet. Och så jobbar jag med det mellan sessionerna. Innan jag träffar dig, om du är min psykolog, så får jag det materialet. Och det har jag i min telefon då. Så sitter jag och gör kanske ett kapitel i veckan. Och sen när vi träffas så frågar du mig så här, hur har det gått med de här övningarna? Har du läst det här materialet? Där finns några saker som heter psykoedukation. Det är egentligen det du och jag pratar om nu. Läran om problem eller psyket eller vad det kan vara för någonting. Så jag läser på själv, jag får exempel, jag börjar pussla ihop hur det hela hänger ihop. För det är ju viktigt att jag själv förstår mekanismerna bakom ångesten. Och så kanske hemuppgifter. Prova, gör en lista då på saker som skrämmer dig och ranka dem 1-10, vilken som är jobbigast, vilken som är lättast. Och sen så tar du den längst ner och provar att träna lite på det allra enklaste.
För det är så man gör när det handlar om ångest. Det handlar inte om då att kasta någon in i en jättehemsk situation. Utan det handlar om att allt måste vara frivilligt. Och det måste vara på en nivå där jag tror att jag klarar av det själv. Annars fall kommer det inte funka. Mm. Så lite uppgifter emellan som man helt enkelt får jobba på själv. Jag tänker, det finns ju så många olika sorters ångest. En ångest som jag tror många känner igen även där hemma, det är ju söndagsångesten. Varför får vi den? Ja, det är ju en bra fråga. Och det kan handla om olika saker, men jag tror att det handlar en hel del om den här transitionen mellan kravlöshet och krav. Och krav är ju inte dåligt för oss. Skulle vi inte ha några krav som helst på oss, efter ett tag så blir vi understimulerade. Sådär. Men just mellan helgen och måndag så blir det en ganska kraftig övergång från att nu får jag lite vad jag vill och ingen bryr sig. Det stämmer väl kanske framförallt för de som inte har barn. Vi med barn har så fullt upp under helgen också. Men det blir ändå en skillnad så att jag gör en övergång och jag måste ställa om. Och imorgon så ska jag gå in i en ny roll, kanske min arbetsroll. Från att ha varit i en annan roll som kanske är där jag känner mig mer bekväm. Och det kan ju trigga olika känslor. Lite så här prestationsångest eller tänk om det blir jobbigt. Eller kommer jag orka? Hur mår jag egentligen? Man börjar känna efter och sådär. Och det bästa sättet att hantera det på. För det första har man inte så mycket val. Måste jag ändå gå till jobbet på måndag. Om man har ett jobb att gå till. Men jag antar att det är människor som framförallt har det. Som känner söndagsångest. Men det är bara att påminna så här, hur många måndagar har jag varit på jobbet i mitt liv? Ja, det är ju några stycken. Hur har det gått? Ja, det går ju för det mesta ganska bra. Och kanske också acceptera lite att ja, nu har jag den här omställningen. Får jag ha lite söndagsångest, men jag behöver inte dramatisera det och börja liksom dra på stora växlar och tänka att jag måste byta jobb eller är det något fel på mitt liv. Utan kanske tänka så här att just nu sitter jag kanske 1-2 miljoner människor precis här och nu och har samma känsla. Så jag är inte ensam och det är inget konstigt och det har säkert varit så i alla tider också. Ja, men precis. Jag tänkte, vi skulle kunna prata hur länge som helst. Jag är säker på att det är fler som vill bara snå åt sig några tips till av dig innan vi rundar av för dagen. Har du några övningar du skulle kunna bjuda på som kan funka om man har ångest? Absolut. En vanlig typ av ångest som inte vi har pratat om, det är det som kallas generell ångest. Eller i dagligt tal oroande. Jag går inte att oroa mig kring olika saker, stort som smått. Och det är alltid något nytt som kommer, som avlöser det tidigare. Det är det som kallas generell ångest. Och det kan vi också ha perioder av själva. Att vi har en period där vi inte känner oss helt i form och oron liksom präglar den vakna tiden. Vi kan liksom inte riktigt släppa den, utan känner så här, jag kan inte låta bli att oroa mig för vad det kan vara. Det kan vara oro för att jag är sjuk, eller oro för ekonomin, eller oro för barnen, eller ja, you name it. Och en metod som funkar väldigt bra, det är det som kallas orostund. Så känner jag så här, att nu har jag gått hela dagen och oroat mig, eller gått flera dagar och oroat mig. Det är att jag kan avsätta för mig själv en halvtimme varje dag, eller 20 minuter, ett fast klockslag, kanske när barnen har somnat. Då får jag oroa mig. Det är orostunden. Då får jag sitta ner och oroa mig och tänka på det här. Jag kan ju såklart försöka tänka på det lite mer strukturerat. Vad är det egentligen jag oroar mig för? Sätta ord på det, kanske skriva ner det. Men jag får det. Övriga 23,5 timme på dygnet så är det ju inte orostund. Och när då orostankarna blossar upp, istället för att säga så här, sluta, tänk inte på det. För det kan vara svårt. Så här, för säger vi att jag inte får tänka på något så vill jag tänka på det. Istället för att säga, jag får tänka på det här. Men inte precis nu. För det är inte orostund, utan det där tar jag 8 ikväll. När jag får sitta i lugn och ro och tänka på det. Och då, det låter som man tar kontrollen över det liksom, ja, på något vis. Ja, man gör det. För att det funkar inte att säga så här, att det inte går att tänka på något. Eller att du inte får det. Men det funkar mycket bättre att säga så här, du får. Men du kan vänta lite grann. Och så säger jag det till mig själv. Så, ja, men det, absolut, intressant tanke. Men vi tar det 8. Det är ett bra knep. Och sen efter ett tag när 8 kanske jag har lust att tänka på det då heller. Och jag måste ju inte, så jag kan ju hoppa över det. Och då har jag plötsligt lärt mig att vänta ett tag. Jag kan ju kanske faktiskt i högre utsträckning, jag tror, påverka och välja vad jag ska
använda huvudet till. Fantastiskt. Ja, Johannes, tusen tack för det grymma tipset. Man skulle vilja få ännu fler tips av dig. Om man vill ha mer tips av dig eller någon annan psykolog, vad vill du tipsa om då? Hur gör man då? Jag tänker ju att det finns ju mycket att läsa naturligtvis. Mm. Men känner man att min oro, min ångest begränsar mig i min vardag på ett sånt sätt att det stör mig, det stör min omgivning. Jag kan inte leva ett fullgott liv. Då tycker jag absolut att man kan faktiskt boka in sig på ett bedömningssamtal via Mindler och träffa en psykolog som gör en bedömning och avgör, är det här någonting som vi bör behandla eller kan behandla eller inte? Är det på den nivån att det här blir liksom uppfyller en diagnos. Mm. Hur ofta förresten brukar det vara innan man får någon bukt med det? Hur lång tid tar det innan man får någon ordning på mig eller vem det nu kan vara? Precis, det kan variera väldigt mycket ska jag säga. Men en normal behandling för en avgränsad problematik som inte blandat ihop med depression och massa annat. Det behöver inte ta jättelång tid. Det kan man fråga om ett par månader när man träffar sin psykolog en gång i veckan eller en gång varannan vecka och jobbar med det här IKBT-materialet. Så. Mm. Och ibland så känner jag att bara ett sånt här samtal kan ge en så otroligt viktiga nycklar. Nu tar jag med mig det här parkeringstanken. Ja. Nästa gång jag känner oro ska jag faktiskt tänka att när ska jag parkera? Så tusen tack för den. Och stort tack för att du var här idag i Mindler Talks, Johannes. Ja, tack så mycket Frida. Ja. Och hoppas ni vill följa med oss i fler Mindler Talks. Vi är tillbaka varje månad med ett nytt viktigt ämne. Våga prata, du med. Mm-hmm.